Hela min unicorn, idag tänkte jag säga hur jag fixade den här slime så den blev så här bra. Jag skulle köpa... Det är min bror som pratar. Hej. Hej YouTube! Du har en YouTube-kanal. Alltså tack så mycket för 13 premianter. I love you. Så jag läggde bort lotion. Och så läggde jag varmvatten så blir det så här. Så jag tycker verkligen det är värt att köpa den här slimen. Den var regnbåge först, men sen när man leker med det så blir det så här. Och den här faktiskt ändrar färg på mörker så blir den typ mörkgrön och på ljus så blir den ljusgrön. Ja. Jag vet inte om det syns på en kamera. Nej, det syns inte. Men det är skönt att leka med den nu. Den är jätterolig att leka med. Alltså, kommentera vad det var för skillnad. Det var min slime-video del 2. Om ni ser på den och kommentera här vad var det för skillnad. Jag ser jättemycket skillnad. Den är mjukare. Den kokar bättre. Den är stretchigare. Man kan göra enklare bubblor. Så här. Den som diggare. Ja, enklare bubblor och den crunchar. Om jag gör så här, jag tror jag vet hur man gör för att den ska cruncha. Den crunchade jättemycket förut. Antoni. Han pratar med sina vänner tidigare. Typ så här gör vi och sen... Ja, men den crunchar jättehögt egentligen. Ja. Och jag har den i den här burken och jag använder sånt här body lotion. Den är inte klar. Den är... För jag har 2 stycken sådana här så jag tänker ge en... Den här är min jag köpte. Men Amanda sa någonstans i rum, jag vet inte. Men och så här så fick jag den. Alltså, ni ser sånt här, det är sånt här. Ni ser på YouTube att de ser att de här är jättedåliga fast de är jättebra. För att jag tror inte att de... Jag fick borax med också så jag läggde borax i. Men alltså på YouTube de säger att den är inte bra första början. Och sen när man lägger tvål och så. Då blir det bättre och skönare och roligare att leka med. Så den var hit, men nu är den typ hit. För jag lägger prosit. Okej, det var min bror som löste. Varsågod. Nys eller nys. Så här är det. Men gis. Rör sig inte. Va? Det kommer ut. Det är ännu mer än vad det är. Jag tror. Det är svårt. Jag har mera lock, så typ så här. Men jag vill ha den här med söt. Det är här den har lite mellan luft. Oj, vad det låter. Det är bubblor. Ja, men ja, den är stor. För mig alltså. Alltså stor att leka med och skön och så. Så här stor är den. Och färgen är skitfin tycker jag. Men det skulle vara fina om det var sånt här för jag har på min unicorn direkt. Men ja. Så det var det jag ville säga. Mina enhörningar. Jag hoppas ni gillade den här videon. Likea min YouTube-kanal. Och prenumerera på min kanal. Så kommer mer videos. Love you. Bye bye.